Nu har ni fått träna på att rita och skriva olika tal med hjälp av att rita streck som kommer från de pinnarna vi samlade och grupperade i tidigare övningar. Nu ska vi träna på att rita de här symbolerna utan att rita streck. Vi tänker oss att strecken, pinnarna, har blivit gömda. Och då ritar man talet 10 så här. 10. Och med bokstäver och med siffror. Ska jag nu skriva talet 23, då gör jag så här. 10, 20, 21, 22, 23. 23 och med siffror 23. Och ska jag rita 35, gör jag så här. 10, 20, 30. 31, 32, 33, 34, 35. 35. Och med siffror. 35. Träna nu på att skriva tal på det här sättet utan att rita ut alla strecken.